alltså som vi har längtat. Som vi har längtat efter att besöka det här huset. Det är ju sjukt svårt att boka in Frammagården. Den är otroligt eftertraktad. Så att, vi bokade faktiskt den här natten långt innan vi spelade in vår första video. Så att man måste ligga långt före för att komma hit överhuvudtaget. Så att vi är så taggade på att vara här. Det är ett sjukt liksom mystiskt hus på något sätt. Och man känner det redan när man kommer upp för liksom grusvägen upp mot huset att här är det tungt. Dagen till ära är liksom ganska gråmulet och lite småregnigt och kallt. Så att känslan av att kliva in där, den befinner sig direkt. Ja, men vi tar en runda. Ja. Och tittar igenom huset först. Bara gå en runda. Ja, men precis. Det är ganska stort där huset. Tänker jag. Vi börjar in här. Nu. Ja, men jag skulle precis säga det. Något som är lite intressant är ju att vi har redan märkt av det som många säger sig uppleva här. Att det luktar ruttet. Det luktar ruttet. Och det är ju som ett stråk här. Men det kommer och går. Det kan komma jättekraftigt. Håller i sig någon minut och det luktar verkligen död fisk eller något. Och sen bara försvinner det. Det luktar riktigt äckligt. Men det här är då typ vardagsrummet, eller vad kallar vi det för? Ja, precis. Vardagsrummet med eldplatsen. Eldplatsen, precis. Och det är de rummen som finns. Köket, vardagsrummet och det här då, eller hur? Och här har vi ju likrummet då. Är det här som är likrummet? Ja. Den här bädden här sägs väl vara den gamla liksängen. Ja, det är det här som är dödsbädden. Liksom. Exakt, där man fick ligga och dö. Trevligt. Ja, men det här är ju nedervåningen. Ja. Det är det som det är finns. inte så mycket mer än så. Men alltså golvet är som en jävla kullersten. Då är det värre där uppe kan jag säga. Ja. Det svajar. Vi går väl upp då. Ja, men vi går upp och kikar. Den här trappan är ju lite obehaglig också. Man får vara försiktig. Den är väldigt brant. Den är inte jättestabil heller. Den här känns lite halvostadig. Det är ju trösklar som är en halv meter höga också. Ja. Man får lyfta på fötterna. Ja, men här är väl någon form av sovrum va? Det borde det vara. En liten säng. Och det är så här typ stora sängarna var. Alltså det är sjukt. Ja. Där sträcker man inte ut sig i onödan. Det är mycket så här gamla tidningar och grejer överallt. Ja. Och kläder. Ja, mycket kläder. Här är det ju stort. Ja, men det här är ju som Vilket jätterum. Det är ju mest vardagsrum i det här huset. Ja, det är 2 sängar. Det stod någonting där nere, de här barnen, Nils och Kerstin. Det stod att det skulle finnas en bild på dem i rummet ovanför likrummet. Det är ju här. Ja, det borde ju vara här. Kan vi hitta där då? Ja, det här är bara vuxna människor överallt. Nej, men jag ser ingen bild på några barn, eller? Skulle det vara ett foto då, eller? Ja. Här är ju enda stället där det är foton. Här då? Ja, där kanske. Här är det ju barn. På bilden, massa barn. Ja. Kanske där. Kan man. Historien om barnen är ju väldigt spännande för det finns ju olika versioner där helt enkelt. Vi har ju den
folkmunslegenden som säger att barnen Nils och Kerstin dog under mystiska omständigheter i huset på 1800-talet. Och en del viskar om att det var deras pappa som dödade dem och andra pratar om att det var en bonde som dödade dem. Och de sägs ha svultit ihjäl uppe på vinden, har blivit instängda där och svalt ihjäl helt enkelt. Medan det finns en helt annan historia som säger att barnen dog av difteri. Så vi vet ju inte riktigt vad som har hänt, men Nils och Kerstin ska i alla fall ha dött i det här huset. Och för att inte göra historien mindre komplicerad så har vi ju även den vuxna Kerstin som var den sista ägaren utav huset. Så Kerstin Eriksson var den sista ägaren som ägde Frammegården. Och vi har även en annan släkting där till henne som också heter Nils. Så de här namnen är lite återkommande då och då i historien. Ja, men det här är ju liksom huset så. Men vi har ju ett spännande ställe till. Eller ja, minst ett. Vi har ju garderoben. Ja, just det. Den här. Den har vi ju lite förhoppningar om att det ändå ska hända saker i natt. Eller kring den i alla fall. Ja, här är det ju inte jättetrevligt. Och här kommer man då alltså upp då på vinden. Typ. Här ligger det någonting. Vad var det? Nej, jag trodde det var där man kom upp på vinden. Ja, nej, det är här bakom. Ja, okej. Ja, men det ligger en leksak. Jag såg det. Jaha, så här klättrar man. Ha i huvudet. Jag bara kika. Oj, jag är som är rädd för stegar. Ja, du får nog vara försiktig. Så jag skojar inte att jag har stegfobi? Nej. Okej. KBT, eller? KBT. KBK. Alla jäkla KB. Och det är en stor plastboll där. Nej men alltså, kan du hålla i stegen? Jag ser en badboll, typ. Går det att gå upp där? Finns det något golv? Nej, golv skulle jag inte kalla det. Det är lösa plankor som ligger i en oordning. Okej. Nej, men hela marken har ju en historik av ond, bråd och död, man ska säga. Det har ju skett otäcka saker här och huset kallas väl lite för ondskans hus i trakten. Och ja... Ja, för det har ju alltså avrättats en massa häxor här för massa 100 år sedan. Sen byggdes ju huset då på den marken. Och sen vill jag minnas att det har varit någon form av sjukhem för sjuka förr i tiden. Det är mycket död här i alla fall. Det är mycket död här. Och sen har vi då historien om Nils och Kerstin. Ja. Så vi hinner ju inte vara här speciellt länge innan alltså känslan kryper på direkt. Att liksom det är verkligen någonting tungt och mystiskt över det här huset. Det finns ju otroligt mycket död liksom, i historien tillbaka här. Och det går ju inte att undvika att det känns väldigt annorlunda att vara här. Sen har vi ju gång på gång så dyker upp en extremt konstig lukt. Det luktar ruttet på något sätt. Riktigt, riktigt ruttet. Och det kommer i vågor liksom. Helt plötsligt så bara dyker det upp från ingenstans. Och alla vi som är där, vi reagerar precis samtidigt. Att liksom, Och sen försvinner det efter ett tag. Ja, det luktar inte trevligt.
Ja, men vi har precis haft en guidad tur här av en äldre man som har berättat allting kring husets historia. Och en lite tillägg kring det här likrummet, tänkte jag. Och den här liksängen, det är ju självklart en säng där man har förvarat döda. Och inte de som skulle dö. Mm. Det heter ju ändå liksäng. Ja, precis. Ja. Men han berättade en historia faktiskt om en man som har dött här i huset. Och han förvarades på den här sängen i 14 dagar. Innan han fördes bort för begravning då. Precis. Det var ju ganska obehaglig historia, kan jag tycka. Ja, det lär ju inte ha luktat så gott här med tanke på... Ja. Nej, verkligen inte. Men sen sa han ju en grej till som jag tyckte var jätteintressant. Han hade varit här en gång, de hade guidat tur. De var 16 personer i sällskapet. När klänningen där i mitten, ska visa, hade då åkt ut rakt så här från väggen 16 gånger. Stått kvar en stund och åkt tillbaka. Och de var som sagt 16 personer. Är inte det sjukt intressant? Det är galet. Och det hade ju han då bevittnat och de andra 15. Så att de har många vittnen. Det vore ju en dröm om något sånt kunde hända idag då. Ja, alltså. 4 gånger. Verkligen. Ja. Men vi har ju redan nu. Alltså det är inte så att att det inte har hänt saker här under tiden vi har varit här. Nej, vi har ju hört en hel del ljud. Ja, det är väldigt mycket ljud. Det är ljud av att, sånt här. Ja, precis. Stolar, möbler flyttas. Det är väl det vi har hört mest. Ja. Så att nu börjar det mörkna ute också. Ja. På riktigt. Så att jag tror att det kanske är på väg att vakna till liv här snart. Jag hoppas det. Ja. Men vi lär väl börja placera ut lite utrustning, tänker jag. Ja, jag tänker gå runt och känna lite med EMF, märka vart det är resultat och så placera ut. Precis. Har vi några så ställen som vi har liksom researchat lite innan som kan vara, förutom men garderoben. Sängen och garderoben där uppe? Är väl given, men annars, nej, jag har ingenting. Har du? Nej, inte direkt. Garderoben är man ju asnyfiken på. Jag tänker spontant övervakning på den och en boll på tröskeln där. Ja, för det berättade ju även guiden Erik mycket om att det hade varit aktiviteter, även att han har sett det också. 3 bollar har legat och de har flyttats. Ja, men precis. Det har vi ju sett när andra team har utrett platsen också, att det har hänt. Och det verkar ju vara någonting som är mer eller mindre standard. Ja, för det står även, jag har bara läst en jättekort stund i de här gästböckerna och jag hann få med det på flera sidor jag läste. Att bollarna har rört sig. Så det är något som händer. Och det är ju barn som har gått bort i det här huset. Så jag tänker att det kan vara en passande grej. Det han berättade då var ju egentligen att det var en fotboll. Den hade kommit så pass hög fart att bordet som står utanför där, att det hade flyttat på sig till och med. Så att, sjukt spännande ställe. Det där lär vi ha koll på. Du är också lite sugen på Estes i garderoben. Ja, gud ja. Det ska vi göra. Ja, men vi känner av med EMF. Ja, absolut. Vi kör. Yes. Yes, nu har vi fått i oss lite mat. Vi tänkte gå en runda på nedervåningen först. Svepa av lite EMF, se vad som händer. Björn och Madde som är med oss har varit så snälla att låna ut sin Melmeter till oss. Sjukt spännande. Funkar ju som en EMF-mätare men med en kombinerad REM-pod. Plus att den mäter temperatur och lite sånt där. Så att den här ser jag fram emot. Men det hände ju faktiskt en väldigt spännande sak när vi satt här åt. Ja. Du och jag var ensamma i huset och vi hör ett ljud som kommer återkommande 2 gånger först. Ja, ett litet smällande ljud. Ja, liksom. Och vi hörde ju båda att det var härifrån. Vi tänkte, den här kanske... Guiden Erik som var här pratade om, han har ju själv upplevt att saker har hänt i diskstället här. Med diskborsten och grejer. Ja, precis. Så vi tänkte att det kanske kommer därifrån. Precis. Sen kom det 2 gånger till, exakt samma ljud. Då gick jag hit bort. Tittar här, det finns ju en mängd köksredskap. Tar den här. Och vi hör ju att det är exakt det ljudet. Det är precis det ljudet som jag hört.
Ja, men vi är ju vana vid att det mesta, det händer ju i de rummen där vi inte är. Är vi på en nedervåning så händer det där uppe, är vi där uppe så händer det där nere. Det är så det brukar vara på många utredningar. Men här sitter alltså vi i köket och hör ett jättekonstigt ljud. Och det går väl några minuter och sen kommer exakt samma ljud igen och vi båda hör ju det. Vi diskuterar och funderar på vad det kan vara för att sen höra ljudet 2 gånger till. Så 4 gånger totalt. Jag går då iväg och kollar där vi tycker att ljudet kommer ifrån och hittar då den där sleven. Provar och släpper den och ja, ljudet är identiskt. Så att vi är ganska säkra på att vi hittade vart det kom ifrån. Och det var alltså i samma rum där vi var. Så det var väldigt häftigt. Så 4 gånger har det här kommit. Och det är svårt att förklara hur den skulle kunna låta av sig självt. Ja. Det är ju inget annat som, vi har ju provat allt möjligt här. Precis. Och grejen är, läser man igenom de här gästböckerna så är det, om det är någonting som folk upplever i det här huset så är det ljud. Mm. Det är mycket som flyttar sig, rör sig, alltså flyttar sig från rum till rum till och med. Så vi får se om det blir något mer från den där. Nu är det varmt och skönt här. Åh, gud vad skönt. Det är sjukt mycket gamla möbler här. Så. Ja, men du ser ju här, 1773. Vad var det där? Det låter på övervåningen. Världens duns. Från övervåningen? Ja. Var det någon mer som hörde eller? Jag hörde i alla fall. Alltså det var en jätteduns. Jag tyckte det var fler ljud. En serie ljud. Som att någon sprang. Ja, sjukt. Ja. Låter gör det i det här Ja, huset. det gör det. Låter överallt. Ja, det... Men väldigt lugnt på EMFen här. Ja, och här är det ganska varmt och det är inte så konstigt. Här eldar vi på så mycket vi kan. Här inne har ju jag ställt en övervakningskamera. För att det här berättade han också då om de här klänningarna som rörde på sig. Ja, precis. Vi har övervak på klänningarna nu. Och den får stå här, tänker jag. Här. Oj. Så inte... Jo, nu. Okej, ja. Just här. Fick du något? Pep till, men det jag tror jag kommer emot kanske. Spännande, det var precis när man går in i likrummet. Ja, men här hänger de här klänningarna där vi har liksom fått berättat att det har hänt saker. Precis på andra sidan den här dörren hänger ju det här väggskåpet med besticken, eller de här sleven som vi nu hörde. Där ljudet kom. Ja. Och där står också diskstället som han hade upplevt. Ja, det är vägg i vägg där. Det är den det är precis här bakom. Så det känns som att det är bra att vi har övervakning på här. Men den här ger ingenting. Jo, lite. Flipper. Jag har varit efter din. Jag tror att, ja. Nej, men som sagt, den här placeringen av övervakningskameror känns bra. Ska vi gå upp då? Ja, vi gör väl det. Här börjar det flippra lite. Ja,
Ja, det är rejält mycket kallare här uppe, men det finns väl förklarliga skäl till det. Ja, vi går in här. Det fick vi också lära oss på den guidade turen, att det här var ju pigrummet. Just det. Just det. Det är bara jag som blir andfådd. Men jag blev också lite andfådd när vi kom upp. Det är alltså, tungandat. det är jättetungandat. Nu har jag gått i den där trappan några gånger och jag har inte känt något. Nej. Men nu. Det har blivit värre sen vi kom. Det började lite lätt, men nu har det blivit mycket tyngre. Ja, tack. Den här skrivmaskinen pratade han om också. Att folk har hört. Att det har slagit i den liksom. Och de har ju satt i ett papper nu för att se om det eventuellt skulle kunna komma fram något ord eller någonting. Men det finns ju ingen färg kvar i färgbanden, de är jättetorra. Så att det blir inga bokstäver. Men det kan vara kul om vi liksom... Hör du något, mamma? Om man hör det här. Tänker att det borde låta. Här. Jag är jätteandfådd. Jag tycker det känns lite vimsigt nu, men det är ju liksom jäkligt ojämnt golv här. Det är som att gå på en kullersten. Vi går vidare då. Ja. Alltså den här garderoben står öppen igen. Lät vi den vara öppen sist? Ja, det tror jag. Här. Ställ upp den. Här kan vi eventuellt få någon form av trigger. Här är jag ännu mer tungandad, om möjligt. Tycker du? Det är som att någon håller så här runt min hals. Oj! Var det någon som... Precis när jag tar handen på halsen och säger att det är någon som håller mig runt halsen går den upp på rött. Alltså jag kan knappt andas. Kan man få den här? Och så bara försvinner det. Kan det luta i så mycket? Här. Är det någon som håller mig runt halsen här? Jag känner att jag chippar. Vem är det vi har med oss? Ja, men jag gillar ju beröring. Jag vill ju att någon ska ta på mig, dra i mitt hår och allt det där. Det tror jag ni har förstått vid det här laget. Men att känna sig lite halvt strypt på Frammegården när man står utanför den där garderoben. Det var faktiskt inte den mysigaste känslan. Men ja, det är ju kul att ändå känna så pass mycket. Det ska jag erkänna. Men otroligt obehagligt faktiskt. Och så var det ju faktiskt inte bara jag som kände det här med att det var tungandat. Utan det var faktiskt vi alla 4. Så att det bekräftar ju också att men det var inte bara jag som kände det där och då. Så att jag tror definitivt vi hade någonting inte så snällt med oss där och då. Men vi kan fortfarande lägga den kanske på ett bord. Eller kan vi inte lägga den på pianot? Vi kan lägga den här. Nej, kan inte heller. Det fanns tennisboll där nere, va? Lutar åt alla håll liksom. Tänker om man kan lägga den där, för här. den hade legat där. Vi lägger den här. Vi har en boll där, men vi kan lägga den andra där. Bredvid huggormsskinnet. Det här. Det här är alltså ett huggormsskinn som man klippte små bitar av och hade i kaffet. Jag är svinrädd för ormar så jag vågar inte ens peta på det där. Men alltså, ja, fräscht. Jag fattar inte om hon hette Kerstin. Hon hette också Kerstin. Ja. Det är den sista kvinnan som har bott i huset. Precis. Och henne finns det ju då folk som har sett. Gående här. Hon brukar visa sig ute på marken om jag fattar precis, det rätt. utanför ja. Och det läste jag faktiskt vi läste det i gästboken att det var en ganska nyligen som hade sett en kvinna med vit skrud, en vit gestalt här ute på gården. Mitt i natten. Så jag tänker att det kanske var Kerstin. Kan det vara det, absolut. Ska vi placera ut lite utrustning? Lite mätare? Ska REM-podd här? Ja, absolut. Yes, vi hämtar grejer. Ja.
Vi går upp igen så får vi se om det fortfarande är så där tungandat nu då. Och så kommer vi ställa ut lite grejer. Yes. Nu är det tungt i benen också. Känner inte du, Henke? Nej, ja, lite kanske. Jo, nu vart jag faktiskt andfådd. Vart vill du ha den här? Jag har väl någon plats här där vi... Så gungstolen har vi inget på. Nej, just det. Skitbra. Den tycker jag känns som en given. Ja. Jag tänker också den här, en till kattboll här kanske. Sandra. Får vi på häxkammaren. Se om den kan stå här. Ja. Ja, vi lägger upp lite bollar. Ja, precis. Och den där vita ni hade. Ja, precis. Walter. Walter? Ja, det var ju spännande på vårvattnet. Exakt. Går det att få den ligga? Men titta, perfekt. Ska vi sätta den här andra också? Vill du sätta ut den? Jag tänker här. Alltså så att den känner om det... Om så fort en boll rör sig. Perfekt. Ja. Det är inte lika tungandat nu för mig. Nej. Det är stor skillnad. Ja. Klockan är 9:30 snart. Ja, jag har ingen tidsuppfattning. Nej. Ja, nu har vi ju maxat utrustning precis här. Ja, verkligen. Vid garderoben, men det är här vi känner mest. Här och likrummet egentligen. Ja. Skulle jag vilja säga. Ja. Ja. Tanken är väl sen att om ett tag flytta övervaket hit. Precis. Vi kör övervakning ner på klänningarna där nu någon timme till kanske. Sen så flyttar vi upp det hit. Precis. Till garderoben. Känns inte lika kallt här nu. Är det inte lite varmare? Vet inte. Vi har ju kommit några timmar in på kvällen nu och mörkret ute gör ju att känslan i huset har ju inte liksom lagt sig direkt, utan det händer lite mycket saker nu. Det känns verkligen som att huset håller på att vakna till liv, och för vår del så Spiritboxen brukar ju ge oss mycket, så att vi tänker att det blir vårt nästa steg. Vem har vi med oss? Vad heter ni? Har vi Kerstin med oss i huset? Eller Nils? Nils? Jag tyckte också den sa Nils. Är du här med oss, Nils? Är det okej att vi är här? Finns det något som ni vill säga oss? Ni kan prata till oss via den här apparaten. Lukas. Säg ert namn. Finns ni kvar i huset? Säg det där igen.
Är vi välkomna? Det pratas. Vill ni att vi ska vara här uppe? En kvinna? Ja, eller hur? Vad sa ni? Är det Kerstin? Finns ni här med oss, Kerstin? Nu säger den här arrived. Aha. Har ni kommit in här nu till oss? Vem är ni? Jag heter Elinor. Vad heter ni? Så det är ju massa röster. Det pratas hela tiden. Men det är svårt att höra. Men jag tyckte att jag hörde Nils. Jag tyckte också att den sa Nils. Eller hur? Och då var en mans röst. Annars var det mest en kvinna jag hörde. Precis. Vi fick building här nu också. Okej. Men vad spännande att man får arrived. När jag typ frågar om det finns någon med oss eller vad jag sa. Ja, verkligen. Något liknande. Men jag tror på Estes. Faktiskt. Det är, Jag tror jag med. det är lättare att höra då. Absolut. Och fokusera. Jag skulle kunna tänka mig att testa Estes idag också. Vad var det? Säg inte att det var det där ljudet på andra sidan. Nej. Det lät typ som att massa tyg gled emot där. Ögonbindel. Så jag hör det här ljudet igen. Ja. Vem har vi med oss här i likrummet? Vi känner att vi har en närvaro. Vad är ditt namn? Emot. Är du emot att vi är här? Är vi inte välkomna? Ja. Får vi inte vara i det här rummet? Eller får vi inte vara i huset? Det är bort. Ja, nu lyste den rött. Är det vi som ska bort? Vad ska bort? Till vänster. Till vänster. Vad till vänster? Är det Henrik till vänster du menar? Vem ska bort? Vi borde. Ni borde. Vad vill ni? Upp. Vill ni att vi ska gå upp? Gå upp.
Vill ni att vi ska gå upp alla 4 eller bara en av oss? Gör det. Vem ska gå upp? Ska jag gå upp? Bordet. Vad är ert namn? Vad heter ni? Det är bordet. Har ni dött i det här huset? Åh, det är ett barn. Säg ert namn. Vi är inte dumma, vi är snälla. Kom nu. Vad vill du att vi ska göra? Vart ska vi gå? Kom. Vill ni leka med oss? Det är ett barn som pratar. Jag har jättesvårt att höra vad han säger. Men det låter som en pojke, en liten pojke. Är det Nils? Heter ni Nils? Är det du, Nils? Finns ni här med oss? Vad gör ni? Vi vill bara prata med er. Vi är inte farliga. Det är okej. Finns ni här, Nils? Och Kerstin? Nej, gå nu. Och så är det någon Vad är det för röst som... Ja, det är en fluga här. Ja, Vad är det för röst som säger att vi ska gå? Vuxen eller barn? en vuxen. Ja. En man. Ja, jag förstod det. Jag tror att det är pappan. Det är... Har vi bonden här? Är det du som vill att vi ska gå? Har du skadat barnen? Vad gjorde ni med barnen? Nils, om ni är kvar här, vi är inte farliga, vi vill bara prata med dig. Kerstin också. Så först var det en kvinnoröst som lät ganska vänlig på något sätt. Okej. Men jag hade jättesvårt att höra vad hon sa. Men sen kom den här mansrösten och den är inte snäll. Nej, men jag har för mig att det är så det har varit för andra. När barnen försöker komma fram så finns det en man som trycker bort barnen. Ja, för alltså det här var... Han skrämmer dem. Alltså det var så, jag hörde inte vad barnen sa riktigt, men det var så tydligt. Alltså det var jättetydliga röster. Jag hörde inte orden, men jag hörde rösterna hur tydligt som helst. Var barnen rädda eller lekfulla jag och vet nyfikna? inte. Jättesvårt att säga. Eftersom att jag inte hörde. Det är barn som är rädda eller uppspelta eller glada. Det är svårt att höra skillnad på. Men de ville att vi skulle gå upp, fick vi fram. Så jag tycker vi går upp och kör Estes i garderoben. Ja. Ja, men vilken lyckad Estes-session. Vi får ju kontakt med vad vi tror är Nils och Kerstin. I alla fall några barn där. Och sen kommer ju den här mannen igenom. Och vi får nästan en känsla av att han vill mota bort barnen. Och varje gång som mannen pratar så går ju EMF-mätarna i taket också. Så att det är otroligt spännande. Sen så fick ju jag uppleva någonting där som jag faktiskt inte har upplevt
på någon utredning tidigare. Jag blev jättearg. Jag fick en omotiverad ilska i hela kroppen. Jag kan inte riktigt förklara varför, men jag kände mig jättearg på den här mannen. Och vi bestämde oss där och då att vi går upp på övervåningen till garderoben som ligger i anslutning till den här vinden då, där det sägs att barnen ska ha dött, för att se om vi kanske får bättre kontakt med dem där. Vi går upp för att köra lite Estes i garderoben. Ja, men Estes där nere gav ju egentligen resultatet att någon vill att vi ska gå upp. Ja, exakt. Känner du dig manad att sitta i den där garderoben? Den är ju inte astrevlig. Nej, men jag känner mig arg. Ja. Jag känner mig jättearg. Alltså när jag blir arg, då skakar jag. Ja, det vet jag. Jag skakar nu för jag är så arg. På bonden? Jag är arg på mannen i huset. Ja. Jag vet inte varför, jag är bara arg. Har vi mannen i huset med oss? Vi vill prata med pojken och flickan. Barnen. Eller skrämmer du bort dem? Vi vet att vi har någon med oss här. Vem är du? Ge oss ett namn. Eller gör ett ljud eller någonting. Eller någon sitter och väntar på att du ska göra dig till känna. Eller barnen. Ni behöver inte vara rädda. Vi vill bara veta att ni är här. Ni kan berätta det för oss. Kom fram och prata med oss. Ska vi fortsätta? Gud, jag ryser. Är det mannen som är här? Berätta för oss vad du gör här och vem du är. En ohörbar mans röst. Säg ditt namn. En man. Vad heter du? Har du varit elak mot dina barn? Eller varför låter du inte barnen prata med oss? Henke, kom. Här. Jag vet inte. Fire. Det blev bara som att det var något annat. Det var svart innan, men det blev som att det blev ännu mer svart. Och bara tryckande. Ja, alltså Ja, det var konstigt. Jag hör bara jätteotydligt av någon man. Jag kan inte svara på det. Nej, men grejen är att jag frågar, alltså, vi känner ju att det bara ryser till här ute. Okej. Och EMF-utslag där. Okej. Och då frågar jag, vem är det som är här? Då säger du, en man. Ja, för jag hörde en man. Jag hörde Ja. inte vad han sa. Nej.
Det var mer så här... Eller han sa något. Ja. Det kändes som att... Det här kommer låta larvigt. Men det kändes som att någon tornade upp sig framför mig. Ja. Vilket jag inte kan se när jag sitter så här. Men det var känslan. Precis. Någon tornar upp sig framför mig. Vi får, Det blev tätt. Jag tror vi ska prova igen senare. Här. Jag vill köra i likrummet också. Ja, absolut. För jag är bara arg här. Jag tror inte att barnen kommer fram om jag är arg. Nej. Ja, hur man kan våga sätta sig i den där garderoben och göra Estes, det förstår inte jag. Men vi får ju utslag nu på EMF:en och kanske inte får igenom så jättemycket ord, men sen händer ju någonting där och Elinor ropar in mig. Och jag hör ju på hennes röst att hon är skärrad alltså. Och jag går in och hon tar av sig ögonbindeln och berättar då att hon känner inte att hon var själv där inne. Hon var inte ensam. Det är liksom ett mörker som omfamnar henne eller på något sätt tonar upp sig framför henne. Så att, ja. Sjukt vågat. Vad händer? Ja, alltså det låter ju för fullt här. Den alltså, det är ultraljudet. Riktat mot klänningen. Rör sig klänningen eller inte? Jag ser inte att den rör sig. Nej, men någonting rör sig. Vad säger häxkommen? Jet. Vi ser inte att den rör sig ännu, eller vadå? Sådär då. Ja, då borde den vara mer riktad mot väggen där. Nu verkar den bli tyst. Testa så den funkar. Ja. Ja, spännande. Vi låter den stå så där så får vi se. Ja. Vi sa att det var så. Ja, precis. Och även där. Precis. Det här är alltså Anna-Lisa. Anna-Lisa och Erik. Torsdotter. Det här är Karins föräldrar. Kerstin. Kerstins föräldrar. Och det där skulle då vara en Erik. Och du fick Erik igenom, Nilsson. du fick igenom namnet Erik. Grejen är ju också när vi var där uppe. Då filmade vi inte. Men vi hade den här på bordet. Och jag nämnde de namnen. Alla de 3 namnen. Och den går upp på rött på varje namn. Hela tiden. Är det Erik Nilsson som är här? Det var ju barnen. Eller en kvinna. Har vi Anna-Lisa här? Anna-Lisa Torsdotter. Kerstin Eriksson. Erik Nilsson. Tack så mycket. Ni kan prata med oss, Erik. Är det något ni vill säga till oss? Det där är ju en kvinnaröst. Anna-Lisa, är ni här? Anna-Lisa Torsdotter. Finns ni kvar i huset? Snälla frun. Eller är det Kerstin som är här? Säg ert namn till oss.
Vad sa den? Jag tyckte han sa Lukas. Nej. Säg ert namn igen, tack. Har vi Anna-Lisa med oss? Tolsdotter. Om ni är här, Anna-Lisa, gör ett ljud. Har du din mikrofon? Mm. Kan du knacka i väggen? Tack. Pigan då? Vi har inget namn på pigan direkt. Så. Nej, han nämnde ju någon piga som hade sökt ett annat jobb. Men jag vet inte om han sa något namn, nej. Men Anna-Lisa är ju spännande att det kommer. Ja. Finns ni kvar i det här rummet, Anna-Lisa? Nu får du något. Confused. Gör ett ljud till oss. Vad det låter i högtalaren. Gör det. Bass. Du kan inte. Skrapar, knastrar. Finns det någon annan här än Anna-Lisa? Ja. Ja. Vem är ni? Ligger ett stearinljus på golvet där borta. Ja, det är det. Har det legat där? Det vet jag inte. Kan du lägga upp det? Vi har ju varit inne här och filmat förut. Så... Det känns lite oordning. Vart ska det vara? Jag vet inte. Finns det ens ett rimligt ställe för ett stearinljus här inne i det här rummet? Fick jag inte ta det där? Guiden höll ju på med väskan förut. Låg ett stearinljus. Nej, det kan jag inte ha gjort. Det borde han ha sett. Ja, vi också. Har ni sett det? Nej. Men vart ska det vara? Det finns ingen ljushållare. Nej, Det är inga levande ljus. det finns inga ljus här inne. Finns det någon ljushållare här utanför utan ljus då? Jag försöker bara städa här. Okay. Per. Finns det ett till kanske? Finns det ett till ljus? Det finns inga ljushållare utanför heller. Inte? Vi går ut och tittar om det finns någon. Mm. Okej. Scratch. Vill ni att vi ska vara kvar i det här rummet? Får den här att lysa röd om det är ett ja. Ska vi gå?
Ska vi stanna kvar i det här rummet? Nu beter den ju sig lite som på museet. Då går vi. Hej då. Då lämnar vi. Det är precis samma. Ja. Så här hade vi det ju på museet. Ja, men nu är det ju andra gången som REM-podden har betett sig sådär. Första gången var ju på museet nere i Borås som ni kanske redan har sett. Och det var ju precis samma sak. Varje gång vi sa att vi skulle gå eller att vi sa hej då så började den pipa. Och nu ser vi det återigen på Frammegården och det är ju jättespännande. Vem är det vi har fått kontakt med och varför vill inte den personen att vi ska gå? Vill du att vi är kvar här inne? Nu lyser den. Den gick upp hit. Skulle vi haft spiritboxen. Vill ni prata med oss? Kanske ska ha en spiritbox. Ska vi hämta spiritboxen? Det känns som det. En scratch. Alltså, ingen kul. Men ska vi kolla om det finns en ljushållare till den där? Vi kommer tillbaka. Va? Stöna. Det var ju otrevligt. Riva och stöna. Vi går nu och så kommer vi tillbaka om en liten stund. Men alltså... Hej då! Det finns ju en del ljushållare här, men det sitter ju ljus i allihopa, så jag vet inte var. Vad är ert namn? Är det Anna-Lisa? Vad är det så? Vem har vi med oss? Säg ert namn högt. Är det Kerstin? Säger hon? En gång till, tack. Kerstin! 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 Jag lyser. Tack, frun. Kerstin! Vad är det som- Kerstin! Är det Kerstin Nilsson? Eriksson? Kerstin Eriksson. Ja. Ja. Finns det fler kvar i huset? Ja. Filma. Finns det fler kvar i huset? Säg era namn. Ja, får vi då. Oj. Oj. Är vi inte välkomna? Nej. Vad? Vad var det? Nu var det någon som flyttade möbler. Där nere? Ja. Är det någon kvar med oss här uppe i det här rummet? Gå nära den där igen så den piper och lyser. Neat. Har vi någon kvar? Tack. Är det Kerstin? Är det ni, Kerstin? Kommer ni visa er för oss? Tack. Scanning.
Vem kommer visa sig för oss? Säg ert namn igen, tack. Är det Erik som kommer visa sig? Nils. Anna-Lisa. Eller Kerstin. Jag fick en sån jävla rysning. Jag tyckte den sa igen, ni går ut. Jag tyckte också att den där mansrösten är inget trevlig. Ska vi gå ut härifrån? Eller ska vi vara kvar? Då går vi. Då går vi ut härifrån. Cold. Kallad. Vem av oss är kallad? Kan ni röra vid den av oss som är kallad? Alltså vi får så mycket utslag nu på, alltså REM-podden går igång. Vi får utslag på EMF:en. Vi får det ena EVP efter de andra och det är så mycket röster. Det är olika röster hela tiden. Vi hör barn, vi hör en man, vi hör en kvinna. Det är inte bara att vi hör rösterna, de är så tydliga och så brukar det inte vara. Det här huset är så laddat med aktivitet. Så att det är så sjukt spännande. Och vi blir ju så nyfikna på att få reda på mer om det här. Men vi tänker i alla fall att vi tar oss till likrummet för att prova på en ST-session där också. Har vi barnen med oss här? Har vi Nils och Kerstin här? Då har vi någon annan med oss här. Kommer du att visa dig för oss? Om du har tänkt vara i vägen så får du visa dig. Eller gör dig till känna på något sätt. Ohörbart. En man. Är det pappan som är här? Vi vill prata med dina barn. Vi vill inte prata med dig. Om du inte har något viktigt att säga till oss. Så nu tycker jag hörde röster från övervåningen. När du pratar om mannen så får jag utslag på K2-möten här. Typ när du pratar lite illa om honom eller att du försöker bestämma dig honom så får du utslag på K2-möten. Blir du irriterad på oss för att vi är här? Får inte vi vara här? Låt oss få veta det i så fall. Tala om för oss att du inte vill att vi ska vara här. En man säger något.
Hon kan lyssna på vad du har att säga hon också. Jättehögt. Är du arg nu? En kvinna. Har vi en kvinna med oss? Ja, vi har utslag på 2 K2-mätare som ligger 1 meter ifrån varandra. Ja. Vem är du? Jag fick en känsla av att det var en bättre plats att sitta mitt i rummet. Berätta för oss vem du är. Ett namn. Vad heter ni? Jag tror jag har barn. Har vi Nils och Kerstin här. Har ni något ni vill berätta för Elinor? Jag hör inte vad barnen säger. Jag hör bara att de låter. Det är en man som tar över. Ja, precis. Fullt utslag på K2. Det ger utslag och då säger hon att det är en man som tar över. Ja, och jag har värsta rysningarna på hela kroppen. Det finns en kvinna också. Kan inte du trycka bort mannen? Så att du Ja, kan... en kvinna säger ja. Tryck bort honom och prata med oss. Oj, jävlar vad jag ryser. Alltså jag har sådana rysningar på hela kroppen. Är det Kerstin? Ja. Ja. Det är han. Vem är han? Är det den elaka mannen? Pappa. En man säger jag. Försöker du komma igen här, mannen? Säg ditt namn i så fall så vi vet vem du är. Erik. Erik. Okej. Vill du inte låta oss prata med Kerstin? Vad gör du? Okej. Vad gör du? Spelar du ett spel med oss? Gör någonting så vi förstår att ni är här. Nu går ni. Vi kommer inte att gå. Vi kommer att stanna här hela natten. En kvinna. Har vi Kerstin tillbaka? Oj, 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 oj. Jag hör inte. Ja. Jätteutslag Vad säger där hon? ute. Är det någonting du vill att vi ska göra? Vad gör du? En man. Jag undrar vem du är. Okej, vad jag ryser. Jag med. Bara kryper i hela hårbotten. Det är någonting så här, som är runt den här. Ja. Kan du visa dig för oss Någon på något visslar. sätt? Mannen? Jag är här. En kvinna. Jag är här. Nu. Gick kattbollen igång bakom henne. Wow. Kan du peta på Elinor? Kan du peta henne på ryggen? Mannen kan vi prata med sen.
Men vi vill prata med kvinnan först. Det räcker. Vem är du som säger att det räcker? Jag. En man. Jävlar vad jag ryser. Han gillar inte när vi vill prata med kvinnan först. Han vill inte bli åsidosatt. Men du mannen, vad vill du säga till oss då? Vad är det du vill berätta för oss? Kan du göra dig till känna? Det var jag. En kvinna. Extremt tydligt. Kan mannen göra ett ljud här i huset så vi hör att du är här? Knacka Det i var jag. väggen. En kvinna skriker eller sjunger. Kodformaten gick i toppen. Nu jävlar går det max här också. Och den där borta också. En man igen. Jag hör inte vad han säger. Så fort han kommer. Shit, vad är det så? Jag tycker att du kan kliva åt sidan, herrn. Och låta oss prata med frun istället. Gå upp. Ska vi gå upp? Säger han. Ni går upp. Vill du ha oss där uppe? Allihopa? Eller ska vi dela på oss? Det är barnet som ska... Nu. Ska vi sprida ut oss? Var där uppe vill du att vi ska gå? Gör ett ljud i något av rummen där uppe så vi hör vart du vill ha oss. Välj. Kan vi gå till vilket rum vi vill? Kolla kodformaterna. Båda två. Vi går nu. Ja, vi går upp. Vi lyssnar på dig. Vi går upp. Återigen så får vi igenom den här mannen som ingen av oss tycker känns särskilt vänligt inställd. Och ja, men EMF-mätarna går ju också återigen i taket så fort vi får kontakt med honom. Så det är väldigt spännande. Vem är den här mannen? Och är det namnet Erik som vi har fått fram? Vi tolkar det som att personen vill i alla fall att vi ska gå upp, så det gör vi. Kan det vara det trollbordet de har fått resultat på? Nej, jag tror att det är andra. Jag köpte 4 stolar där ute. Det här kan man ju också sätta stolar på. Det där såg inte jag för det bordet. Är det bara jag som inte sett det? Nej, jag har inte ens tänkt på det. Jag har bara liksom inte reflekterat över det. That was weird. Det var ju någon som ville att vi skulle gå upp hit. Nu är vi här uppe. En gång till. Eller vill du att vi ska vara i något annat rum? Vill du att jag ska gå till garderoben där barnen ska ha blivit instängda? Är det inte så att du har stängt in barnen här? Då går jag hit och tittar. Är du här inne med oss? Var det du som ville att vi skulle gå upp hit? Åh, jävlar vad jag ryser. Vad sa du? Gå dit, tyckte han så. Ska jag vara här inne? Gå dit. Ja, jag hör också att den säger gå dit.
Alltså jag ryser så mycket nu. Vinden. Sa den då? Vill ni att jag går upp på vinden? Du går dit. Nej, säger kvinnan. Tyvärr. Oh! Oj, vad starkt. Vad händer om jag går upp på vinden? Det där var kvinnan. Det var kvinnan. Vem är det som vill att jag ska gå upp på vinden? Det är mannen. Var? Ja. Jaha. Ska jag få en ficklampa? Vad var det där? Jävlar vad det pratas. Oj. Det är nog bäst, Jaså? tyckte jag. Vad ska hända då? Vi klättrar upp här på vinden nu då. Är det någon här uppe? Någon som vill att jag ska vara här? Flytta dig, Flytta dig. sa kvinnan. Vill du inte att vi ska vara här, frun? Ja men alltså, vilket ställe. Vilket ställe. Den här mängden utslag, EVP, vi har aldrig varit med om något liknande. Det är så laddat det här huset och ja men shit, det var så väl värt väntan. 1,5 år tog det från att vi bokade tills att vi lyckades få komma hit. Och nu vill man ju bara tillbaka. Alltså hur mycket mer finns det inte att utreda här? Och det, ja, är Frammegården hemsökt? Ja, Frammegården är hemsökt. Jag tar med mig så otroligt mycket nya erfarenheter och upplevelser från Frammegården och jag kan bara säga att jag älskar detta hus. Vi fick uppleva de där konstiga ljuden nere i köket när vi faktiskt satt i köket. Jag fick uppleva stryptag, hur hemskt den låter. Jag fick uppleva det där att man känner att en känsla kommer och tar över en själv. Att jag känner mig arg men jag har inte riktigt en anledning till att vara arg. Och alla de här supertydliga EVP:na som vi faktiskt hör på plats, vad de säger. Det är så mycket häftigt och jag kan inte vara mer än nöjd. Vi känner att vi vill definitivt åka tillbaka hit, men tyvärr kommer det ju dröja då. Det är lite svårt att boka i närtid, men Mörkrädd kommer absolut tillbaka till Frammegården.